i såna här projekt som Harry ska vara med på egentligen. Hon är på sisådär humör. Ja. Det duktar lite bajs. Nähä, okej. Så för alla föräldrar som känner att de vill testa tålamod och hjärtfrekvens så kan jag rekommendera det här. Man bara... Ska vi plocka lite apelsiner? Ja. Hur många vill du ha? Den. Den? De två? Ja. Tre, fyra. Okej, okay, nu räcker det. Nu räcker det. Nu kan vi ta någon annan frukt. Nej, inte det. Vi kan inte äta såna. Eller, såna. Vill du ha såna? Ja. Var är vi någonstans, Alma? Vi är på en liten marknad. En mercado. Vi är ungefär en timme norr om där vi bor. Och vi ska till stranden. En liten strand som ligger precis i närheten här. Och så när vi parkerade så hittade vi den här marknaden. Så nu ska vi checka med oss lite massor. Ja, ja, du vill hålla. Okej. Okay. Ska du visa mamma då? Oh, wow. Det är söndag idag och Harry är på kalas hos en klasskompis som bor norröver. Det var därför vi hamnade här. Och vi älskar ju att hitta nya små smultronställen. Vad köpte ni nu? Titta! Vi köpte en kyckling, en grillad kyckling. Tycker du gott med kyckling? Nej. Nej. Alma gick bort till mackorna på andra sidan. Ja, vi går dit. Oj, pumpa. Vad är det där? Det är glass som jag har tagit till mig och Lara. Hon får jordgubbar och jag får mango. Och han står och gör mackor där, eller? Ja, precis. Lara! Är det okej om du får den så får jag den. Vill du ha den? Ja, du får den. Det är jättes, take away. Sådär, nu har vi köpt lunch. Pappa, gå. Ja, ska jag gå? Okej. Okay. Har du en egen båt? Ja. Oj. Laura, kom upp hit. Vilken välplacerad lekplats precis vid stranden. Ja. Min tur. Kör du båten? Tänd den. En, två, tre, fem. Ja. Den här stranden heter Praia das Massas. Ja. Det låter som massagestranden. Ja, men massa är äpple på portugisiska. Ja, de har vatten där. Och öl hade de. Det får inte Laura ha. Nej, vi har med oss vatten på vagnen, Laura. Och nu har vi ju även massa mat. Ja. För en riktig stranddag. Ja. På äppelstranden. Ja, exakt. Är det varmt? Sanden är riktigt varm nu. Ja, och det är höga vågor. Ja, det är väldigt höga vågor. Vi får hålla oss i vattenbrynet. Men jag har också hört att det finns en liten bäck som kommer från bergen som rinner ut här någonstans på stranden. Vi ska se om vi kan hitta den. Jag tror att den är bra för Laura.
Den här bäcken är väldigt bra för att vågorna på stranden eller liksom i havet är väldigt stora nu. Och vad gör ni för något? Laura har satt mig i arbete med ett slott tror jag. Medan hon äter lite macka och chefar. Jaha, oj, vad rent. Oj, så. Går det bra, byggmästaren? Hon är på sisådär humör. Rätt trött skulle jag vilja säga. Men alltså hon går ju igenom en fas nu. Det känns ju för sig som att vi säger det typ varje vlogg. Men hon gör det. Alltså det har varit så mycket för henne det här med att byta dagis och ja, men komma tillbaka hit, prata portugisiska. Ja. Eller vad tycker du? Ja, hon har varit väldigt skrikig. Och så. Och mycket så här humörsvängningar. Nej! Nej! Ska vi ta bort den nu? Jo. Jaha. Vad ska vi göra istället då? Prinsessan. Ja, prinsessans slott. Nu tar vi bort prinsessans slott. Var ska prinsessan då bo? Prinsessan då. Okej, okay, så ska vi bygga upp det igen? Ja. Okej. Okay. Prinsessan. Det är såna här projekt som Harry ska vara med på egentligen. Han älskar ju när vi håller på och pysslar och gör grejer tillsammans, hela familjen. Men gör inte alla barn det? Jo, så är det ju. Det är det som är så härligt att bo här, för att det blir liksom så lätt att bara gå ut i naturen och bara göra saker tillsammans. Man behöver inte tänka på overaller eller regnkläder eller känna att det enda som finns att göra är att gå och plocka svamp. Inte för att det är det enda som finns att göra såklart. Svampplockning är också väldigt härligt. Ja, men, ja det är det. Det är det faktiskt. Men det här fram emot oktober är också nice. Ja. Jag föredrar nästan det här. Bygga vallgravar. Ja, absolut. Men du, ska du verkligen ha napp? Ja. Varför det? Ja. Jo. Är du lite trött? Ja. Oj. Ja. Bra Laura. Du tar dig över bäcken. Du klarar det, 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 du klarar det. Snyggt. Det är bara ni två som bygger nu. Laura hittar en ny vän. Ja. På andra sidan bäcken. Jag vet. Och de ser typ likadana ut med sina krulliga hår. Jättegulligt. Ska vi avsluta byggprojektet? Nej, jag tycker det är jätteroligt. Alltså, det är svinkul. Alma, du kommer bli en riktig dammbyggare när du blir stor. Det är lite svenskt att bygga vattendammar. Är det? Ja, vi har ju jättemycket vattenkraft i Sverige. Är den klar nu? Ja, men alltså... Egentligen så hade jag velat att den gick över hela bäcken så. Men det hade nog inte gått, för vi har inte så jättemycket tid. Bara. Nej, det får det räcka. Nu har vi liksom lätt om vattnet. Ja, vi måste åka och hämta Harry. Ja, vi måste åka och hämta Harry. Det börjar bli sent. Har ni tänkt på hur fruktansvärt dåliga vi är på att liksom vara utrustade till stranden? Vadå jämfört med portugiser? Ja, alltså kolla här. Här är vårat makeshift-läger med barnvagn och sånt som man egentligen inte ska ha på stranden för att det går typ inte att röra på den eller flytta på den. Och så kollar man liksom en bit bort här. Men alltså portugiser, de har ju typ tältläger. Ja. Alltså de kommer med flera tält. Alltså, och parasoller och... Parasoller med så här solskyddsgrejer. Ja. Nej. Men det är imponerande. Vi borde egentligen bli såna. Ja. Alltså verkligen. Solen är stark. Ja. Faktiskt. Vi borde uppgradera.
Det har gått ett par dagar sen sist. Harry var noll sugen på att filma efter kalaset och vi var noll trötta. Ja. Noll trötta. Nej, vi var jättetrötta. Harry var noll sugen. Aha, och vi var trötta efter stranden. Ja. Alltså det är ju så varmt nu. Mm, det är värsta högsommaren. Ja, jag sitter här på köksbordet och svettas. Alltså det är 30 grader varje dag. Mm. Det är svårt att få någonting gjort, tycker jag. Ja, och det märks på barnen också. De vill ju typ ha sommarlov. Ja, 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 det är ju nu sommarlovsvädret kom. Hallå, Sverige. Som bara bjöd på regn. Nej, men alltså, så ska man köra dem till skolan och dagis. Och allt man vill ju vara på stranden och poolen, eller hur? Ja. Vad gör du, Anna? Men jag var osäker på att jag syntes. Anna skulle smyga. Ja, det syntes. Anna bara står där på hörnet. Vad är det för filer? Som en liten hustomte. Tänkte att du inte skulle gå in och störa när vi pratar. Ja, men liksom vi pratar med kameran så jag vill inte så här förstöra dig tagning nu. Såg ni henne? Jag såg henne. Så då håller jag på att gömma mig. Alma, tycker du att det är svårt att fokusera i skolan när det är så varmt och soligt? Ja, det tycker jag. Alltså jag tycker det är väldigt varmt. Och alltså det var någon dag jag hade jeans och det var så jobbigt. För det var så här kallt på morgonen och sen så blir det liksom typ 30 grader. Liksom. Det är svettigt. Det är svettigt. Mm. Så att det var... Men vi ska inte klaga. Nej, vi klagar inte. Det är verkligen ett lyxproblem. Mm. Laura då? Tror ni att hon är varm om dagarna? Nej, men hon är mest inne tror jag. Ja, och inomhus är det ju så här stengolv och sånt. Och så här dagis och sånt. Vad sa du? Har du bajsat? Nej. Nähä, okej. Jag tror nog att hon hör det, för hon står där i sitt lilla hörn. Ja. Det luktar lite bajs. Det luktar inte bajs, nej. Nej. Nej, det luktar blommor. Alltså det där är ju lite privat kanske, Axel, eller? Ja, kanske inte vi delar det med en massa personer. Nej, precis. Men det är inte som att jag ställer mig och liksom byter blöja på henne. Nej. Det kan alla. Men alltså det är så typiskt för att hon är ganska bra på potträningen annars. Ja. Men just bajsandet, nej det är... Nej. Men hon är väldigt bra att gå och kissa och säga potta eller såhär, jag måste kissa och sånt. Alltså jag känner ju en annan dam som också gillade att stå och bajsa. Alma brukar liksom klämma in sig i något hörn och bara... Ja, men hallå, vad gör hon nu då? Ja... De är hon har lärt sig av den bästa. Vi har fått en stor låda på posten. Och vi vet inte vad som är här i. Harry älskar att öppna. Tack. Ja. Jag vill också se. Oh my god! Ah, it's hard! Nej men alltså... Är det något man saknar när man är här nere? Gud. Linskakor, riskakor. Popcorn, min favorit. Majskakor. Oh. Är det något brev eller något, eller? Nej, det verkar inte så. Det var någon som tänkte att vi saknade sånt här från Sverige. Vilket i för sig stämmer. Ja, verkligen. Vet ni vad, jag gissar att det är det här företaget Friggs som har skickat det. Tack så jättemycket. Oh my goodness. Hur många? Det här ska vi ha med oss nästa gång vi går till stranden. Och packing peanuts. Eller det här är typ packing vågor. Så packing peanuts. Vaha, är det här roligt? Vad gör man med dem då? Mm, okej. Okay. Man bara... Vad då man bara... Bro. Man bara... Men alltså det här. Ska ni stödja det eller? Jag vet inte. Harry, det var du som hade ut dem. Du var så här. Nej. Jo. Oh. Nej men vet ni vad, Laura kommer säkert komma ut från toaletten med ny blöja och vilja leka med dem där. Jag lovar det. Ja, nu kommer hon. Laura, kolla här. Nej. Inte riktigt godis.
Vad då? Det här. Vill du känna? Håll. Nej, det är inget man ska äta. Du får äta en sån här om du vill. Nej. Bonjour. Oh, han är en kille. Ja. Åh, jösses, vad mycket riskakor. 1, 2, 3, 5! Vi håller på att utveckla en affärsidé som vi tror väldigt mycket på. Yes. Och just nu håller vi på att ta fram en hemsida. Ja, det ska snart lanseras. Woo, ja. Äntligen. Vi har pratat om det här förut, vi har hållit på länge. Ja, och vi har varit lite hemliga och sådär. Och vi är fortsatt hemliga. Ja, men det kommer mer information om det så småningom. Men, till den här hemsidan. Ja, sorry. Till den här hemsidan så behöver vi lite rörligt material. Och då tänkte vi eftersom... Men rörligt material, de kanske inte vet vad du menar nu. Ja, nej men alltså filmat material. Alltså... film, ja, enkelt. Men inte sån här film där vi pratar till kameran, utan lite mer bara så här bilder, rörliga bilder. Alltså typ när barnen springer i slow motion, eller när vi bara rör oss, eller när man ser oss. Typ. Det ska vara som bakgrunds, alltså som backboard till hemsidan kan man säga. Så därför har vi gått upp ovanför våra hus. Och var är vi nu då? På militärområdet. Ja, det går nu. Ja, vi ska gå nu. Nej. Jaha, du ska gå själv. Okej. Okay. Ovanför vårt hus här så finns det ett militärområde. Ett gammalt militärområde. Ja, vi ska visa. Haka på. Bra jobbat. Bara 2 in det kvar, Laura. Du klarar det. Du klarar det. Vad var kul det? Ja, du klarade det. Åh, oh, vad du är duktig. Ah, nu kommer hon, nu kommer hon. Nu kommer hon. Mamma, var finns det den? Det är en gammal kanon, Laura. Ja. Ja, ja, den funkar inte. Var finns det den? Nej, den funkar inte. Men vi kan gå in och titta om du vill. Ja. Man får vara försiktig som man inte... Här får du vara jätteförsiktig. Man får inte trilla ner. Det är som en fallgrav. Ja, inte trilla. Nej, inte trilla där. Åh, vad då? Det är en flygplats här för propellerplan uppe bakom. Så att det brummar konstant när man är här uppe. Oj, ja, här var det lite läskigt. Jag vill hålla dig. Kan jag hålla dig så här? Ja. Vi har en kanon emellan oss. Ja, men jag vet. Och solen håller på att gå ner där borta. Kom igen. Nu är det golden hour, Laura. Vet du vad det är? Mamma, det är fint. Är det en test på hjärtat att vara här uppe då på militärområdet? Så för alla föräldrar som känner att de vill testa tålamod och hjärtfrekvens så kan jag rekommendera det här istället. Ja, det är ju inte så barnvänligt. Nej, jag skojar. Tanken är att det här gamla militärområdet ska monteras ner och det ska bli en plats för allmänheten. Det har pratats om att det ska bli en jättestor vacker park här uppe för utsikten är helt magisk. Men som ganska mycket annat här i Portugal så tar det ganska lång tid. Var är han? Där! I kanonen! Nej men gud! Hej! Oh my god, det är lite läskigt. Don't shoot! Yes sir! Nu har det gått några dagar igen och barnen är i skolan. Alltså den här vloggen har ju blivit så, vad ska man säga, ostrukturerad. Alltså vi har tagit upp kameran när det har funkat att filma
och vi har lagt ner den när det inte har funkat att filma. Ja. Så det blir lite utspritt. Hoppas ni har överseende. Ja, men så är det ju ibland. Men vi tänkte att istället för att vi svarar på dagens fråga så ställer vi en fråga till er. Och det är, kan inte ni berätta vad ni tycker om att se på vår kanal? Ja, det vore jättekul att få läsa. Kommentera det nedanför. Ja. Så kanske vi försöker göra lite mer av det. Tack för att ni har kollat på den här videon. Tack så mycket. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Hatten av. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Ja, vi ses. Hej då! Hej då!